Här har vi då Kabe 2026. Vi tänkte vi kör en presentation och börjar utvändigt. Vi börjar med den största 930 som den numera heter då. Och vad är då nytt för i år? Och vi går ner längs sidan och kikar. Börjar bakifrån här. Då har vi först den här garageluckan här som är större nu, det ser ni om ni jämför med en äldre årsmodell. Så garaget har blivit större. Vi ser också de nya kjolpaketen som är mer integrerade med bilen på ett annat sätt nu. Det gör också att luckorna blir annorlunda här. Det är ju ett nytt chassi på de här bilarna som är lägre så att man har kunnat få in mer grejer i. Det är samma markfrigång men själva chassit har byggts lägre så att man får in mer grejer. Den här luckan, den sidan, är en lång jättelucka nu som ni ser. Ni ser den nya stripningen av bilen också. Imperium-märke här uppe. Vi går runt bilen. Kommer vi till andra sidan så ser vi nya kjolpaketen som följer bilen. Luckorna ser lite annorlunda ut, ser ni här. Vi har nya stripningar med Imperial-märket här uppe. Och sen ser ni markisen sitter numera uppe på taket, inte på sidan. Det är en väldigt bra grej. Då ska vi kika på Kabe-bilarna inuti. Det är 2026 årsmodeller. Som ni ser runt omkring mig här så ser det lite annorlunda ut. Vi tänkte att vi börjar i den största modellen här, 930 som den heter numera då. Och då har vi taksängen, ser ni, är helt omgjord. Och den linjerar med de här nya luckorna som också är lite mjukare form på. Så det är designmässigt en skillnad här på denna. Och som ni ser så är det två luckor ovanför den här soffgruppen jämte ingången här. Där är inte längre en tv-plats som ni ser. Och tvn, vad har hänt med den då? Jo, en stor nyhet med 2026. Det är att tvn finns mellan köket och den här eldsofferdelen här. Det innebär att man kan sitta här i förarstolarna, 2 stycken, jätteskönt och titta på tv då. TVn är en 32-tums tv och den går att få lite högre än den är just nu. Så att nederdelen, när kuddarna får man trycka ner max och då kommer nederdelen vara precis linjera med kuddarna där. Den här bilarna som står på mässan nu är Kabes första 2026, så de är lite prototyper kan man säga då. Så därför finns det vissa grejer som det finns lite kvar med den här tvn och finlira med för att få till det sista. Då går vi lite bakåt i bilen och kikar. Om vi kikar ovanför ingången här så ser ni någonting som är helt nytt. Det är Kabes nya styrsystem. Och här är det mycket nya funktioner. Jag kan inte ens, jag vågar inte visa för mycket, men du kan dra nu på skärmen. Förr fick du klicka så här för att ändra ljus till exempel. Det finns mycket nytt i den och den är även uppdaterbar över nätet. Så att när det kommer nya versioner så kommer det uppdateras automatiskt. Vi kikar bakåt i bilen. Köket på 910 är ju enormt stort och fint. Det är den här som har funnits sedan förra året med induktionsplatta, 2 gasolplattor. Och den här fyrkantiga horn med den svarta kranen. Tjusigt. Vi kikar in här, förvaring ovanför. Vi går bort lite för fläkten för det sitter en riktig fläkt under här. Även förvaring i hörnet här. Snygg belysning givetvis. Här i hörnet har vi också förvaring. Och här kan du ha hushållspapper.
som man sätter på något sätt. Ett utdragbar med apoteksfunktion. Lådorna är riktigt stora och fina. Rejält med plats i denna. Här har vi bestick. Självstängd. Soft close. Sopor. Bredvid dörren då så har vi ett instegsgarderob med en klädhängare. Sitter inte i denna just nu, men det kommer vara en klädhängare uppe. Vi har plats här också för små prylar, nycklar och annat man vill kasta av sig när man kommer in. Spegel. Vi har de här Thetford kylskåp, frys, ugn. Och den här öppnar man numera från en sida då. Vi tycker det känns helt jättebra med de här. Vi gillar de här nya kylfrysarna. Bakåt i bilen, då kan man stänga av så att man får en toalettutrymme här. Det går till så. Vi har en garderob här också. Med hyllor i. Gott om klädförvaring där. Kommer vi bakåt så har vi duschen som är en separat dusch. Lite päronformad variant på den, men den är rejäl alltså. Vi ska se om jag går in och ställer mig. Hur högt det är också. Om jag står här. Så är det för mig som 1,94 något lågt. Nu har jag skor på mig i sig. Bra med förvaring också i duschen här. Mitt emot duschen då så har vi en stor garderob. Och så har vi toaletten här då. Detta är en Queens bed. Då har vi denna stora härliga sängen på båda sidor. 2 mindre skåp för förvaring. Med lite yta och ställa grejer här. Nytt för i år är Cobbe har tagit bort den här hyllan som var här och har den här mjuka formen. Man har dragit fram den här vad säger man, mjuka inredningen. Och fått mycket större fönster också. Det är en stor grej här att du har rejäla fönster på bägge sidor. Längre bak här har du också en garderob. Stor yta här. Och lite lådor här. En låda där. Och här bak har du belysning och du har USB-laddning, USB-C. Garderob på andra sidan givetvis. Du har den här 12 volts fläkten över här. Det kan vara jätteskönt på kvällen. Trycka in lite kall luft. En vanlig lucka också. Och under sängen här framme så har vi 2 riktigt rejäla lådor där du kan ha kläder eller... Här bak kan man också stänga av till badrumsdelen genom de här 2. Gör man så och så. Ja. Det var kabel 930 2026 och nu går vi över till 860. 880 heter den ju nu i år. Det är då en 880. Det är den bilen som hette 860 innan. Så Cobbe har ju gjort nya benämningar på sina bilar så de helintegrerade är 20 cm längre i benämningen nu då än de var tidigare. Så nu stämmer längden med den verkliga längden på bilen.
Välkomna in i 880 2026. Detta är en Imperial. Som ni ser, den nya inredningen, nya taksängen, de mjuka luckorna och tv-lösningen där fram också. Denna 2026an så är det ju också den här lite mörkare träinredningen. Jag känner igen spisen. Kika på lådorna här. Och i denna så har vi också ett skåp här med lite förvaring i. Och ovanför köket så ser det ut så här. Även denna har vi fläkt i givetvis. Det går fläktrumman upp där. Lite förvaring i kanten här också. Vi har instegsgarderob i denna också. Kyl, frys, ugn från Thetford. Och öppnar man från detta hållet. Så du når när du står i köket och jobbar. Det finns lite lådor här också, bestick. Smått och gott. Och avfall. Går vi bakåt i bilen så har ju denna bilen en egen dusch, en egen toalett. Och med toalettdörren så kan du stänga av så du får ett toalettutrymme här bak. Som ni ser på 2026 är det svarta kanter på duschen också. Riktigt snyggt tycker jag personligen. Och på 880 här så har vi ju 2 skåp här bak, vilket är fantastiskt bra. Vi kommer till toaletten lite senare, men vi börjar här bak vid sängarna. Långbäddar på denna. Vad är nytt här? Jo, vi ser att det här mjuka inredningen är dragen hela vägen fram. Vi har den här mjuka, man tar bort hyllan här. Det går ihop mer med de här hyllorna eller luckorna som är här bak. Så. Vi har smålampor med USB-C under. Och emellan sängarna nu har vi det här. Så det här kan du ställa böcker, telefoner och annat. Du kan ladda med USB-C och USB vanlig. 230 också där. Och sen har du en knapp för att släcka all belysning när du ska somna. Bakom här så har vi tv-möjlighet. Ja, riktigt tjusigt. Under sängarna har vi de här garderobslösningarna. Det är också rätt mycket plats som finns där. Och även här. Noterbart också med de här 2026-modellerna som står här på mässan är att det är prototyper. Det är alltså de första exemplaren som man har satt ihop. Så det finns några små detaljer på dem som kommer finslipas på. När ni ser, om ni ser något på videon som är, så vet ni det att det är prototypbilar. Här har vi 830 RI 830 då. Det är ju den bakhjulsdrivna bilen som KABE har. Den har samma chassi fortfarande, men den är omgjord i övrigt så att ni ser markisen på taket, nya stripningen, nya kjolpaketen. Invändigt och så är den också samma uppdateringar som övriga bilarna. Ja, så detta är en 830. Det finns i 2 varianter. Dels den här bakhjulsdrivna och dels en med framhjulsdrift.
Den här bakhjulsdrivna, den har kvar sitt chassi som den hade 2025. Men den har ändå fått uppdateringen med invändigt och utvändigt utseende. Vi har taksängen, vi har luckorna, ni känner igen det från den tidigare Mercedes-bilen. TVn här. Här under har vi TVn. Går vi bakåt i denna så har vi lite mer kompakt kök. Vi har lådor här under. Likadant, 2 förbränningsplaster, en induktion, fyrkantiga diskhon, svart kran och så har vi skåpen här uppe. Ett hörnskåp också. Kyl, frys, ugn, Trädgård. En lucka längst ner under för lite förvaring. Och vid sidan av köket här också lite mindre lådor. 2 stycken och sen återvinning längst ner. Denna, fast den är lite mindre bilen, så har den också en instegsgarderob kan vi kalla detta. Man hänger av sig här, skjuter in hela på det sättet. Finns också direkt innanför dörren här hängare. Går vi bakåt sen så är det en fin grej med denna 830 att den har en egen dusch. De här svarta detaljerna, och sen har den en egen toalett med den här stängningsmöjligheten. Vi går bakåt och kikar på toaletten direkt tror jag här. Då har vi stängt till så att vi har det här badutrymmet här. Toalett, Cinderella i denna. Numera kan man välja Cinderella gas eller Cinderella diesel. Du kan också ha den här lösningen från Trädgård med 55 liters tank som du tömmer. Vi ser köket, toaletten, gott om förvaring bakom så här i skåpen. Den här har även en elektrisk handdukstork här. Och så har vi duschen där. Ovanför mig också har vi en AC. För bodelen då. Ingår i Imperial. Och innan sängarna kommer så har vi 2 garderober även på denna bilen. Vi har långbäddarna, ni känner igen från 830. Även på denna 880. Den ser likadan ut denna i princip här bak. Stora fönster, nya inredningen och de här luckorna här bak. Och förvaringen här mellan sängarna. Sen kan man ju bädda igen här om man vill ha en stor säng och dra ut här så man får en jättesäng här. Garderober under sängarna här. En på varje sida. Okej, detta var alltså Kabe 830 RI, bakhjulsdriven Mercedes. Nu ska vi gå över till 790 och 780. De har 2 varianter här, en med Queensbed och en med långbäddar. Så häng med så går vi över och kika på dem. Kommer ner på de lite mindre bilarna, 790. Det känner ni igen på 790 att den heter samma som den gjorde förra året, för den har haft rätt benämning. En LQB detta med Queensbed. Och här ser ni kjolpaketet, markisen på taket. Här har vi en nyhet också. 2026 så kan man välja den här toalettlösningen som heter Indus. Det går till så att man har en 55 liters tank som man pumpar över till. Och det är en pump som maler ner allt också. Så lagrar man det där och sen när du ska tömma så tar du denna enheten och sätter på gråvattentömningen. Det är ju rent och fint då, för vattnet kommer ut här.
När man är färdig så kommer det avslutas automatiskt med färskvatten. Så den spolar igenom så att det blir rent och fint till sista då. Snurrar man upp den så. Okej, då går vi in i 790 LQB, alltså en med Queens bed. Och vi ser förarmiljön, den känner ni igen. Soffan här vid entrén är lite mindre i denna, det är en mindre bil. Men vi har lösningen med tvn här. Köket. Denna varianten då är med en kyl-fryslösning som är ett frysfack här inne. En hög, lite smalare kyl. Och vi har en ugn istället under spisen här. Så vi lådor här och vi har de här små lådorna här som ni har sett på de tidigare beskrivningarna. Går vi bakåt så har vi på denna också en avdelningsbart badrum. Vi har en separat dusch och vi har toaletten där vid sidan. Duschen ser ut så. Lite mer kompakt på denna givetvis. Det är en lite mindre bil. Går vi bak här så är detta en Queens bed. Känner igen inredningen och vi har garderober på sidorna. Ganska djupa faktiskt. Rätt så bra med platsen då. Vi har de här luckorna här bak. Också ganska djupa faktiskt. Denna har vi toalett som är den här nya Indus med 55 liters tank. Och vi har handdukstork. Vi har toalettpappershållare, diverse förvaring. Lite skåp under handfatet här också. I den här Queensbedden så har vi också under sängarna. Eftersom det är Queensbed så brukar det finnas en sån här lösning och det gör det här också. Med gott om förvaring där. Vi har också småskåp här, vi glömde titta på dem. Men längst bak, längs kanten här så har du lite styrpanel för alden. Men här har du lite små pryttlar, kan få plats. Okej, då ska vi gå över till den som heter 780 och det är egentligen samma bil fast med långbäddar bak. Till en 790 LQB. Som ni ser jämfört med den 780 så är det precis likadant garagelås här. Det är högt, man får in en hel cykel. Vi har inredningen på sidorna. Lite annorlunda här i och för sig, elskåpet. Men samma principer, ungefär samma storlek. Nu ska vi kika på en Kabe Crown 780 LGB med långbäddar. Vi kikar på den. Vi kan få en helhetsbild av den bilen om vi går runt, om du följer med mig runt här. Och du filmar lite från avstånd så ser vi nya layouten, markisen där uppe. En grej också i år är ju de här, att här bak vid långbäddarna så har vi mycket större fönster nu då. I och med att markisen sitter uppe också så har man kunnat göra fönsterna större. Man har tagit bort den här hyllan som var på insidan så att nu är det prioriterat fönstren helt enkelt där. Här har vi garaget för 780 LGB. Om vi kikar in ser vi cyklar på höjden på plats. Det är ett rejält högt garage. Snygg inredning med luckor och annat. Här bakom har vi elen. Batterierna. Vi har förvaring där i mitten också. Vi har här inne också sådana här luckor man kan ta loss och förvaring. Vi har de här öglorna som man kan dra längs bägge sidorna och spänna fast cyklar och annat då.
Den ser likadan ut som 790. Nya inredningen, lite mindre soffa här. Vi går bakåt i bilen. I denna har vi en riktig stor instegsgarderob. Det gillar vi. I denna bilen har vi även perfekt avhängning här. Spegel, det här facket för nycklar. Precis som vi har på våran 860 idag. Det gillar vi. Köket, rätt så rejält här. I denna dock har vi den här med 3 gaslågor, ingen induktionshäll. Fyrkantig. Här har vi lådor, 3 stycken. Vi har det här lilla skåpet här. Med lite smidig förvaring av mindre grejer. Givetvis har vi här lådorna, bestick, övrigt och återvinning. På denna modellen så öppnar man till badrummet här, för här har vi ingen separat dusch utan här har vi kombinerad toalett, dusch i ett. Det blir väldigt snyggt med det här svarta och det här träet, det måste man säga. Går vi bakåt i bilen. Kyl, frys, ugn. Ni ser det, man öppnar från ett håll här. Från det hållet du behöver komma åt det. Man kan hänga för här med ett draperi om man vill spärra av till den sovrumsdelen. Långbäddar. Nya inredningar, känner ni igen. Här bak. USB-laddning, telefoner och annat som kan vara här i mitten. Luckorna här bak. Och under så har vi de här skåpen som vi brukar ha på långbäddarna. En på varje sida. På denna sidan har vi aldervärmen längst ner där. Okej, då har ni följt med oss och sett KABEs helintegrerade bilar. Vi började på 930 och vi avslutade på 780. Så det finns ett fint spann däremellan med lite olika storlekar och lite olika planlösningar. Mikrofonen igång. Okej, här har vi lite mer kabelbilar, lite mindre varianter. Vi börjar med denna. Ni känner igen den som KABE-vän, men den heter numera KABE Abisko. Vi går vidare. Novum 720 LGB med långbäddar. Också den här nya stripningen. Och Smart D som är KABEs nya styrsystem för allting, belysning och alltihopa. Här har vi en Classic 740 LGB långbäddar. Här borta har vi Royal X810 LXL. Den här hette ju 780 innan. Så de här halvintegrerade har fått 30 cm längre i sin benämning då. Den heter numera 810 då. Här ser vi Smart D 2.0. Det är det nya styrsystemet som KABE har då. Sen har de också tryckvattenpump numera. Vilket är en väldigt bra grej också. Så kika på dem, passa på att komma till Elmia och kika på detta. Så får ni se dem och även snacka med oss på Elmia, för vi kommer finnas där också i KABEs monter.